det där. Det, jag tycker det är jättekul att få se sånt här. Här. Oj. Nu har de loss. Tänk om något. Nej, mitt framför bilen, killar. Jag går och filmar. Vem får ni? För de sitter inte fast. Nej, de är... Tänk, de bryr sig inte om oss. Kärleken är stark. Varför står de aldrig still sådär när du ska skjuta? Tänk om de skadar bilen då? Det är skit i det. Repar hela lack. Vad fränt. Nej, jag har aldrig sett det här heller. Ska vi ha radion, Mattias? Kommer vi ha ordning? Tyst. Kom igen, mesprop. Du är ju nere i sjön snart.